Hej och välkomna alla, nu ska ni få se Museum 2, det tv-spelsdelen som en del har frågat efter. Så jag tänkte nu är det lite färdigt, så halvnöjd, så jag tänkte jag kan visa er. Så välkommen in här nu, ska vi ge svepen lite här snart. Så här har vi flippgrejerna. Och sen när vi sveper så ser ni helheten här, lite barbord och grejer. Och sen ser ni mig snart igen. Så nu ska vi gå igenom lite pö om pö om allting. Då hoppas jag att det inte sprakar för mycket för micken här. Jag vet inte vad jag riktigt gör. Men vi kan kolla här först. Här har vi flipperspelet Jurassic Park. Och sen en sån där one-up arkad då. Här vid sidan så kan ni spela också lite Pong. Och jag ska koppla in Philips G7000 också. Så man kan spela dem, så ser ni dem på väggen. Jag gillar det formatet väldigt mycket. Och sen här uppe, nu har jag glömt att stänga av menyn där uppe. Men det ska lysa lite och sådär. Så det blir lite mysigt, lite GameCube och pappfigurer och Fallout och Alien där. Destroy All Humans. Här har vi också GameCube-demonstrationen. Tung som satan. Så här ska man kunna spela lite spel om man vill. Sen har vi två flipper till här. De här ska ju egentligen inte vara här utan jag vill ha en arkaddel en gång sen i framtiden. Men jag älskar ju verkligen Independence, det är ett jättekul spel. Sen ser ni lite grejs där uppe också. Kan vi gå hit. Här har jag tänkt att ha lite Game & Watch och sånt sen. Det är bara att testa hur det ska se ut så att det är lite blandat. Virtual Boy-samlingen här så folk får testa det också om de vill. Ja, IKEA bedsoffa. Sen har vi en setup här. Så här ska man kunna spela alla på Sega där. Så det är ju Mega Drive, Mega CD och 32X. Och just nu är ju Batman igång. Sen ska du kunna spela Xbox, Atari Jaguar, Philips CD och Sega Saturn och Dreamcast. Sen då när du kommer hit och vill spela så är det bara att plocka och spela vad du vill. Så är det bara att köra. Här har vi ju Super Nintendo-delen. Och där har vi ju den där fina boxen som jag fick från Degerfors av Christian Holst. Här har vi då demostationen på Super Nintendo. Och jag ska visa med ljudet. Det är jäkligt bra ljud. Jag kanske har gjort det innan, men jäkla vilken bas det är. Så vi ser om det kommer igång. Ja. Oj, vi sänker den lite nu. Så. Så här ska man kunna få byta lite spel. Men Turtles in Time måste jag ha framme. Sen ska jag bygga hyllplan här så det ska vara för Super Nintendo-spel, amerikanska och europeiska och så vidare. En tillfällig lösning för Gameboy-samlingen, ingen belysning eller så. Så jag vill ha en bra hörna så man kan plocka alla kassetter och spela alla Gameboy-konsoler också. Har vi Jaguar och Nintendo där uppe. Här har vi en pojkdröm. Vi ser, syns den bra? Så ja. Har vi en trappa. Sen har det varit gött när man haft fest. Så har någon suttit här och någon suttit där och längst upp. Så det har varit sådär mysigt. Och det är en ölhörna där uppe. Här är mini-brädspelshörna. Så att om man önskar sig någonting så kan man spela här. Och de är ju rätt roliga tycker jag. Den sektionen är inte tänd nu. Men det är lite GameCube och sådär. Så vi får se om den ska vara kvar. Här har vi en setup också som man kan sitta och spela. Så det är två bangisar. Så den är kopplad till Nintendo 8-bit och eller Famicom med hard drive eller vad man säger, disksystem. Sen en Mega Drive också. Och på den tvn är det Nintendo 64, Wii och PlayStation 2. Sen har du lite handkontroller här, Game Chaser som vi träffade. Och sen lite spel, så är utsmycknad. Här har vi ju Nintendo 64-delen. Den ser ni hela den. Så vill man ha ett spel så är det bara G-spelen. Här har vi också Nintendo 64 spellösa kassetter. Så är det bara att plocka. Lite bundles. Om vi tittar här. Så kan ni få spela alla svensksålda Nintendo-spel. Även fulkassetter och sånt importerat. Så det är ju kul. Och sen är det lite import också då. Så här. Ja.
Här har vi mina favoritsvarta serienspel. Jag vill ju få upp dem för jag tycker om formatet. Sen är det ju lite så här. Jag växte upp med de sena titlarna. Så att det är ju tyvärr de dyraste, men det är ju de jag älskar mest. Så att jag kör ju dem som fan då. Och speciellt Chip 'n Dale 2 då är ju en av mina toppspel. Och DuckTales 2 tycker jag också om. Det är nog favoriterna. Här är det ingen ordning alls. Jag vet inte hur jag ska ha det. Jag måste ha typ 100 vitrinskåp om man ska skylta. För man vill ha en Pokémon-samling. Ja, det är fullt. Zelda-samling. Ja, två hyllplan. Fullt liksom. Och sen har man ändå mer. Och det är lite tråkigt. Så att det är ingen ordning här. Men ja, det är Action 52 liksom. Ett japanskt Game Boy Advance. Och lite Game Boys. Och ja. För det ska vara lite blandat här sen. Och det ska jag se fram emot. Sen här ser vi lite så här. Jag gillar när man smycker med lite blandat och det ska ju lysa detta sen. Det har jag glömt att tända nu, så ursäkta. Har vi Megaman också, har han fått sin plats. Där har vi Lazyscope på PlayStation börjar komma nu. Så då ser ni ju PlayStation-tornet här. Och här är ju veckans erbjudande som ni kan köpa i butiken. Här ser ni PlayStation 2-spelshörnan. Har ni cirka 1 700 spel att välja på? Ja, en del är ju dubbletter så det är väl lite utgåvor och så. Här har vi PlayStation 1. Syns det bra? Ska vi se. Här ser ni dem. Så det är bara att pick a game och bara köp för fan. Här dricker man öl ibland eller bara käkar så bjuder jag ju på patroner och klubbmix som en pizzabagare lite så det är lite kul känsla. Sen ser ni ju barborden här. Alltid skönt häng när man har ett event eller så. Här ser ni Atari. Det här är också ej fullständigt. Jag bara shufflat in det. Lite PlayStation 3 och så. Så det ska också få en plats sen. Däremot det här är ju Sega-hörnan som betyder mycket. Och vi kan ju börja här. Legot. Varför har jag så många Sonic 1 och 2 kanske ni undrar. Men de här symboliserar varje individuellt köp från storpaket jag gjorde förr. Liksom, om man åker hem till någon, har ni ett Sega? Så jag har sparat alla. Och det lustiga är att jag har hittat fyra varianter av Sonic 1. Så det är lite kul. Så har ni japansk och amerikansk Genesis. Tygpatch för ryggen och lite blandat skojs med Sonic. Sen har vi gatuprataren här också. Jättefin. Här har vi ju lite boxar och lite snygg reklam om man säger så. Den är ju från Askan, den skylten. Jättesnygg. Älskar den verkligen. Så kaxig är den. Sen är det ju Mega Drive-delen här. Och sen har vi Master System här. Sen har vi lite blandat. Så om man vill spela Saturn finns det. Sen så har jag inte mycket 32X-spel. Så det vore ju kul att köpa till sig den någon gång. Här har vi Mega CD, Dreamcast. En liten hyrväska och ett par skor. Så det är blandat, så det är kul. Så kan vi hänga med här, ska vi se. Under produktion är ju, här i DS. Ja, här bakom ska vara Xbox-hörna, till exempel med vitrinskåp och lite blandat. Så, och där har vi en ren. Här till vänster så får ni se nu datorhörnan om man säger så. Och det kanske inte syns nu när vi filmat här. Det var så mörkt här inne så jag får väl tända upp sen. Då ser ni alla spel och så. Så det är lite stringhylla och så. Och här har vi en myshörna också med en Sony Triniton som Alexander Borg fixade till mig. Och sen så har vi Avant. Så Biovision tror jag det var den hette. Och den är från Björn, så det tackar vi honom för. Och den är så sexy. Den har DVD-spelare som lyfter så där roligt. Sen har jag gjort en liten så här blandvägg med lite så här pryttlar och grejer. Så det är det. Sen har vi möjlighet att spela lite så här. Om man är sugen på det. Sen vill jag bara visa den här fulaste fåtöljen som finns. Jag älskar den för det är den skönaste fåtöljen. Ingen vill ha den. Det lustiga är att de är jävligt ovanliga nu för att ingen ville ha dem. Liksom, de är fula. Men du sitter som en kung i den så välkommen att sitta i den. Så, här har ni storbildsskärmen eller projektorn då. Så här kan du spela Rockband och SingStar och Bass och sådana roliga saker. Så jag har kopplat upp då Xbox 360 och PlayStation 2 då. Så här är det askul så det spelar jag ofta lite så här gitarrer och
Det är en personlig favorit. Så här kan man sitta då och mysa och spela då lite blandat i alla fall. Och meningen är att jag ska få till mer konsoler här, för jag har inte riktigt bestämt än vad som ska vara på och så. Nu sveper vi här när det är fullt belyst i alla fall, så ni får en större hum om hur det ser ut. Jag gillar när det blir städat där. Det gillar du, va? Ja, jag tycker om när det är städat fint. Ja, bra. Snyggt och rent. Och... Vem ska börja nu då? Polackerna kan jag. Polsket. Kalle, jag har en sak jag vill berätta för dig. Jag ska berätta för dig vad det bästa med museet på del 2 är. Oj. När vi är här inne och tittar. Då finns det två saker som är riktigt bra. Mm-hmm. Det ena har jag redan sagt. Det är att ha två jävligt fina barnbord man kan hänga vid. Ja. Men det finns en sak som är finare, och det är den här fina möbeln som du sitter på just nu. Du får inseminera möbeln då, så man får se. Möbeln. En del kallar det för en trappa upp till fönstret, men det är en möbel. Aha. Och vad gör man på den då, möbeln? Där man hänger, man kan klättra, man kan... Ja. Tack. Det är det bästa. Det är det bästa. Mm. Over and out. Over and out. Obekväm. Polski 2. Nej, var det Andreas det? Är jag Polski 2? Ja. Polski 2. Jag som är ny i gamet. Ja, men jag tycker ju... Helhetskänsla faktiskt. Vet du, aj! faktiskt. Ja, men det är något trevligt när man kommer in här faktiskt. Jaha. Så att bara sådär spontant någon grej. Jag vet inte, jag är svag för PlayStation här. Mm-hmm. Men jag tycker känslan i rummet är faktiskt jävligt skönt när man kommer in här. Tillbaka i tiden lite. Ja, vad skönt. Jaha, det var det taget. Jag ska visa. Sitt på. Jag skivar ner en tag. Ja, det var slut. Här är ju tempo. Det är det här. Man kommer in. Det är gemenskapen här inne. Oh. Det är vi. Vi är uppe 4-5 gånger om dagen. No. Det är det här vi sitter och hänger. Mm. PlayStation är också rätt så svag för. Mm. Är någon mer som är svag för PlayStation? Det var Xbox, va? Nej, men jag har svårt att välja ut en grej, Kalle. Ja, det förstår jag. Nu börjar ju man få minnen här. Mm-hmm. Så att nu börjar man ju känna igen sig. Så att ja, det är, liksom det är även minnen som man har kommit hit. Ja, men tack då. Det är som fin gemenskap. Det är samma. Nej! Ja.